Rigola pente il book Whimsical Gardens heter den. Jag har redan smygtittat. Jag gillar den här boken, måste jag säga. Jättefina bilder. Det är ensidiga bilder och det är perforerade blad så de är lätta att riva ut. Jag vet att det inte heter ensidiga, jag vet att det heter enkelsidiga. Men jag säger ensidiga ändå. Jag kommer alltid göra det även om jag säger till mig att det är fel. Jag tycker det är gulliga bilder i den här boken. Mysiga. Den är ju jättemycket. Jag gillar ju pill som ni vet. Så sånt här är ju perfekt för mig. Den var tråkig. Den var gullig. Den var rolig. Den var skittråkig. Att man kan, grejen är att en del kan ju få såna här bilder och bli hur jäkla fina som helst. Men jag har inte tålamod och sånt. Jag vet inte, eller jag tycker inte det är roligt helt enkelt. Jag vill bara måla sånt som är skoj. Den här var fin. Den var fin. Den var söt. Den var helt underbar. Tråkig. Rolig. Pillig. Underbar. Åh, jag kliar i fingrarna. Den är ju jättefin. Så, där hade ni dem. Whimsical Gardens. Chilipen på er, sötnötar.